Den har gått upp den här, Mats. Stå kvar där du är, Mats. Bra, Fittra. Duktig tjej. Duktig tjej. Stå kvar där du är, Mats. Duktig tjej. Skäll på den då. Ja. Ja. Så tar den. Så tar den. Bra. Duktig tjej. Bra. Duktig tjej. Bra, duktig tjej. Bra, duktig tjej. Så, det är klart. Duktig tjej. Bra. Duktig tjej. Bra, duktig tjej. Ja, den är här. Ha? Kom här du. Duktig tjej, Vittra. Bra. Duktig tjej. Bra. Duktig tjej.